Opgift nummer 6. Rationellt uttryck, g av x. Skriver jag här. G av x är lika med. X är där med 1 dividerat med. X multiplicerar med x är där med 2 i parentes. Det var det. Beräkna g av 3. Så betyder att vår x är 3. Negativ 3 till och med. För vi 3. Negativ 3 är där med 1. Kanske jag ska göra det i parentes. Dividera med negativ 3. Så negativ 3 igen. Är där med 2. Så har vi negativ 2. Sen vi har negativ 3. Multiplicerar med negativ 1. Så har vi negativ 2. Dividera med 3. Så har vi negativ 2 tredjedelar. B. Ska ta en annan penna. Nästan lika. För vilket eller vilka värden på x är g av x inte definierad? Vi ska bara titta på täljaren. Alltså x. X är där med 2. Eller den får inte vara egentligen med 0. Men för att inte definiera, då skriver vi att den är lika med 0. Så det vill säga, för vi x är lika med 0, det får inte vara, x får inte vara 0. Och sen x är därmed 2 är lika med 0. Och så x, om vi subtraherar båda led med 2, så får vi x är lika med negativ 2. Dessa två värden, den här är inte definierad. Därför att då x blir, eller då nämnaren blir 0.